förbered alltså som ni gjorde förra året. Jag bara undrade hur det går. Ja, jag förstår. Och det är så här nämligen att det är ju precis som du sa i meddelandet, för inte väder för att ta med några träd ja. På graven. Jag väntar. Det är också så att det är inte jag som bestämmer, utan det är länsstyrelsen som bestämmer. Ja. Och jag har inte fått något besked av dem. De har sagt att de ska höra av sig i januari. Ja. Och det är ju nu, så jag tänker att de kanske hör av sig nästa vecka, men så måste jag ringa och fråga dem. Men det är ju så att det måste vara liksom, riktigt kallt och kärle i marken för att man ska kunna ta ner tält på grönfältet. Ja, precis. Min gissning är att jag tror inte att det kommer bli någonting i år. Ja, det är ingen vidare vinter. Men jag tänkte man kanske kan tänka på annorlunda sätt och göra det med några hästar och människor istället. Ja, absolut. Och det är ju tanken att... Alltså, och då kan man ju göra det kanske på sommaren också. Men de kan inte det faktiskt. För det är så att förra året så använde de som vi anlitade, de hade en häst med sig. Ja. Men även när det är på sommaren så är marken mjuk och då blir det skador av hästens tyngd och man har en kärra och när man fäller ett träd så går ju den ner i marken. Ja, visst, men för att vara så försiktig som möjligt med gravarna så behöver man göra det när det är riktigt kallt på vintern. Ja, ja. Ja, vi hoppas att uppvärmningen kommer inte i vägen. Ja, men precis. För det kan ju bli global uppvärmning och så. Precis, men det kanske aldrig mer blir kallt igen. Nej, precis. Nej. Ja, det skulle... Men man kanske kan fundera någon annan metod också så man kan göra det under en annan tid. För det är ju jättemycket det här växt, verkligen. Det är otroligt stor. Och under en månad kan man inte hinna så mycket heller. För det är ju bara... Det är ju bara februari vanligtvis som är det kallaste månaden. Men i år lär det inte bli så mycket alls. Nej. Jag hoppas att jag väntar på. För det är också så att det är länsstyrelsen som ger oss pengar. För att ta ner den. För om jag får ett besked om att det finns pengar. Så ska jag kontakta den här kvinnan som hade hästen. Som hjälpte oss förra året. Och se om de är lediga. Så de har lite beredskap. Om det blir kallt nu i februari. Ja. Alla bitar liksom faller på plats. Kanske det går att göra någonting i år. Men annars så måste Har ni så snabba ryck och ni kan fixa folk så fort alltså? Alltså det vet jag faktiskt inte. I så fall om jag får ett klartecken ifrån länsstyrelsen då ska jag såklart fråga om det är möjligt. Men jag gissar att det inte går för att det är lite för snabbt i så fall. Jag tänkte på, vi egentligen funderar också på det här att vi måste ju ta kontakt med länsstyrelsen också och diskutera med dem lite grann mer ingående om vad man får och inte får och hur vi ska samarbeta också som förening här med länsstyrelsen. Men jag undrade, vet du vem som är inblandad i de här frågorna där? Någon person? Alltså det finns ju en enhet på länsstyrelsen som jobbar med kulturmiljöfrågor. Och jag har ingen speciell kontaktperson där. Men enheten för kulturmiljö finns. Alltså okej, okay. Det är där man ska kolla, ja. Enhet för kultur och miljö, just det. Ja, och sen var det jättelustigt såg jag att den här fina bilden som ni har på Haninges webbsida. Angående förra årets träfällningsarbete. Jag tror att den innehåller just den där björken som fälldes. Okej. För den är så tjusig, den är ju det. Så det var ju jättesynd att den föll. Den där dubbla feta björken. Alltså, den finns precis på den bilden. Men vad bra, den är i varje fall bevarad där. Vi ska se. Det var länge sedan. Ja, titta där. Ja, nu förstår jag vad du menar. Eller hur? Det måste vara den. Ja, det måste vara den. Och den... För det var väldigt tjusigt som den växte där. Björk är ju en sakralträd också. Och den var ju som ett par, du vet. Det var ju roligt träd. Yeah. Det är synd att den försvann nu. Ja, jag förstår vad du menar när jag ser bilden. Ja.
Men det är därför det är bra om vi samarbetar. För vi har lite idéer också hur man skulle kunna göra det mycket värdefullt område. Det är otroligt, otroligt fantastiska naturställen där. Ja, visst är det det. Visst är det det. De lite röda, det som vi har planerat är ju just den här trädgallringen. Och där är det ju framförallt så här tallar. Som Ja, jag visst, tänkte att det visst, finns mycket absolut. tallar. För de Det ska finns ju mycket verkligen, tallar. förmodligen. Men det är du just som bestämmer vilka som ska bort och inte, va? Nej, det är inte det faktiskt. Utan det är, alltså jag, kan man kan säga att mitt jobb är att samordna. Alltså jag tar kontakt med länsstyrelsen. Jag har tagit kontakt med länsstyrelsen och sagt att vi behöver göra någonting på jordbruksfältet. Och vi behöver pengar och vi behöver råd. Så jag har haft, de har en fornvårdsexpert på länsstyrelsen. Och han har varit tillsammans med vår kommunekolog som liksom har tänkt på naturvärdena. Och så har man diskuterat liksom vilka träd är det bra att ta bort och vilka behöver stå kvar. För man kan inte ta bort alla träd man behöver bevara. Ja, visst, visst. Så som du säger också. Framförallt behöver lövträd få vara kvar. Ja. Så det är inte jag som bestämmer det inte. Utan det är experter från länsstyrelsen tillsammans med kommunekolog. Men jag har varit med här vid några tillfällen. Och vad heter kommunekologen? Kommunekologen heter Malin Lövgren. Malin Lövgren, okej. Okay. Ja. Okej, men några andra planer finns inte. Men ska ni hålla på och gå nu och markera de där träden, eller hur är det tänkt? Det är ganska många träd som är markerade redan. Ja, just det. För i år skulle det ju räckt redan, de, eller hur? Ja, alltså det beror på, liksom, vi har ju markerat ganska mycket träd och det beror helt på vad det blir av, blir det bra väder, ja. Om man tar det blir så mycket jätte, ja men det är jag tror att det här kommer fortsätta liksom, bit och bit i många år framöver. Ja, visst, visst, absolut. Men det beror ju på hur mycket resurser man får, eller hur? Ja, exakt, exakt. Jag väntar ju på det. Det jag väntar på. Ja, men vad är er budget för en satsning? Jag har ingen budget. Jag har inga pengar alls i kommunen. Utan det är eftersom det är länsstyrelsen som det ansvarar för kulturmiljölagen. Och sen så har jag ansökt hos länsstyrelsen om att få pengar utförd. Eftersom jordbruksfältet, ja, som du vet, det är inte så speciellt. Och så absolut. Så vill de, men hur mycket har du ansökt? Hur mycket behöver du, menar jag? Hur mycket pengar, menar du? Ja. Alltså om man säger det, för du vet du där också, förstår jag. Så du vet ungefär hur mycket träd de tog ner förra året. Ja, visst, visst. Det var rätt mycket ni hann med. Det var jättefint arbete. Det var jättemycket träd som kom ner och det kostade ungefär 130 000 som länsstyrelsen betalade. Men sen försäljning av träd gav väl också någonting? Nej, det gjorde inte det. Utan det här fallet så skickades allt. De tog arboristerna hand om. Det gick till flyt tyvärr. Vi skulle behöva ta hand om det bättre. Och det kommer vi ha nästa gång vi tar trädfällning. Så kommer vi se till att virket säljs. För det är finvirke, särskilt tallar, de är väldigt värdefulla. Ja, visst är det så. Det är fantastiskt virke. Ja, det blir ju stora, långa stummar utan de här grenpinnarna som på granarna. Ja, precis. Eller förlåt. Nej, men så ser det ut. Så att jag har bett om länsstyrelsen om 200 000. Vad sa du? 200? Ja, det var vi här sagt. Om. Ja, så ja. Vi får dem så kommer vi en liten bit till på väg. Men man blir inte klar på det. Utan det är ju jättestort avfall. Ja. Och men jag vore väldigt tacksam ifall du kunde kontakta oss ifall någonting kommer igång. Så. Jag vet att det kan kännas lite besvärligt. Men det kommer bli mer värde av det här. Ja, alltså som sagt, jag kan gärna höra av mig till dig om jag får besked av länsstyrelsen att det kommer igång, ja, så hör jag. Ja. Har du någon e-postadress? Ja, ja. Jag skickar sms nu på rak arm så du får det i... Ja. Ja. Tack så jättemycket. Tack så jättemycket, underbara. Ja, du hörde av dig och du har en underbar helg också. Tack detsamma. Hej, ha det bra. Hej, hej. Hej då, hej.